Vill du backa in i framtiden? Och hoppas att någon annan löser problemen? Nej, inte vi heller. Sveriges välstånd bygger på en historisk innovationsförmåga. Mycket av det som har skapats i det här landet är resultatet av kunskap, innovation och kreativ kraft. Vi är ett bra land för innovation. Men konkurrensen ökar. Det är viktigt att fortsätta investera i spetsforskning för att Sverige ska vara det självklara valet för teknikföretag att investera i. Så vilket land vill vi vara framöver? Ska vi dra ner på forskning och hoppas det löser sig ändå? Nej, vi måste tänka om och investera mer i forskning om vi ska leda den tekniska utvecklingen framåt. Om vi investerar för framtiden och satsar på innovation och långsiktig lönsamhet kommer vi att bli det land som exporterar lösningarna på de klimat- och hållbarhetsutmaningar vi står inför. Då kan vi tillsammans skapa ett hållbart samhälle och en bättre värld för alla.